Rickard Norling och AIK går in i ett kortare uppehåll nu med en 3-1 seger i bagaget mot AFC. Berätta, hur upplevde du den här matchen? Vi börjar väl bra för en matchbild där vi känner att vi får in mål och att vi har ytor och att motståndarna inte riktigt är 100% i organisation och så. Sen lyckas vi inte förvalta det övertaget, det har hänt förr. Och känner allt eftersom så växer AFC in och så gör de ett mål, och efter det så är det en riktigt tight match. De bygger upp sitt självförtroende och går in i paus och får dessutom ytterligare ordning på sin taktiska uppställning och gör det jättesvårt för oss i slutändan. De har stor kraft och skicklighet i omställningsfasen där vi var ganska öppna. Det var länge sedan jag kände att vi var så öppna i just den delen och att ett lag sårade oss, eller var på väg att såra oss. Vi lyckades hantera det de flesta gångerna, men ändå att själva känslan var att vi var tvungna att verkligen vara noga med bollen och så. Det kanske då när de får ordning på sin organisation och vi känner att de har kraft i omställningen så blir det väl halvt om halvt passivt spel från våran sida. Så att det krävdes i slutändan just den här individuella prestationen som Simon gör vid två tillfällen, och det, utan den så hade det slutat kryss. Sen får du ju en målmässig utdelning också på ditt byte när Danny Avdic kommer in istället för Kristoffer Olsson. Utöver förstås det att du ville att han skulle göra mål, vad var det du sökte efter i Danny Avdic för att han skulle påverka matchen? De fick ju, jag kände en del av att de fick oss passiva var att de greppade med sina tre försvarsspelare Ero fullständigt, och vi fick inte någonting ut av att Simon sen låg i någon form av yta framför. Där lyckades de med två spelare faktiskt centralt på mittfältet stänga del Simon och även både Kristoffer och delvis Johan. Så det gjorde till slut att vi kände att vi var tvungna att ändra. Det var bra att det gick vägen. En vecka med två tuffa matcher och sett till lagen vi har mött, Malmö och Norrköping, och nu får AIK avsluta här med en seger mot AFC. Hur viktigt var det att gå in i uppehållet med tre poäng? Jätteviktigt. Dels är det väl en, om man ser på det sådär, att tre matcher på så kort tid och avgöra i 80-50 minuter i den tredje är ju någon form av både fysiologisk och i och med att matchbilden varit stillastående och tålmodsprövande i och med att alla här vart ju oerhört frustrerade över att det liksom upplevdes så passivt. Så att klara av och fortsätta och jobba på. Det var väl ett tag som publiken skrek vi vill se AIK, och sen så vände det i de här underbara liksom stöttande ramserna som ju faktiskt just i den fasen också som vi gör det här målet. Så att det hjälpte oss där och då också. Så ur det perspektivet så är det starkt faktiskt, både mentalt och fysiskt på de här tre matcherna. Och sen att vi går in i ett uppehåll där vi känner att vi kan så mycket bättre, framförallt offensivt. Vi har inte alls varit tillräckligt bra och behöver spetsa till det på alla olika sätt. Men att vi trots allt är med och vi känner att vi bara kan bli bättre. I alla fall är det offensiva. Det defensiva får man inte ta för givet. För det måste också vara stabilt och starkt. Och det måste vi fortsätta jobba hårt med. Precis som jag har jobbat med det offensiva. Men vi har inte fått några break där till det bättre.